fuck you. Folk han inte tyckte om. Och det var ingen mening med att försöka protestera. Vända sig till rättvisa, för det var han som var rättvisa.
Everything will be okay. Let's just get your strength back. Wow, that's the best soup I've ever had. It's whiskey. Kind of work you have to do to earn a living. All it does is fill the bellies of the pigs who exploit us. Thank you.
Jag vill alltså döda honom. Jag tänker alltså spränga hela världen. Klassiska, alltså. Klassiska.